Ja, jag tänkte jag skulle visa några schyssta vax här igen. Det var ju ett tag sedan. Dels den här Love at First Sting med Scorpions. Kanske mest ihågkommen för Still Loving You. En ganska enkel platta på sin tid. Men rakt igenom riktigt, riktigt bra. Och sen så det här är ju en specialare. Soundtracket till filmen som aldrig kom ut. The Elder med Kiss. Och jag tror att de flesta tänker på Odyssey och Just a Boy. Men Under the Rose är ett riktigt, riktigt bra spår på den. Så här på den tiden man kunde köpa samlingsskivor. Det här är en picture disc i form av en maxi-single med Queen. Det är Breakthrough på framsidan och en låt som heter Stealing som aldrig släpptes på skivan på baksidan. Mina barndomsidoler minsann. Ta sina bananer, Electric Banana Band. Det här var första plattan, alltså före banankontakt då. Olyckans sång var med på den här. Riktigt, riktigt bra. Alltså Janne Schaffers gitarrspel är ju fenomenalt. Så för en gammal hårdrockare så var man ju tvungen att köpa Eagles bara för att de var satanister påstods det. Hemma och skolan och Sivert Öholm och gänget. David Bowies senaste är ju lite rolig för en dubbelskiva och notera att det är ju alltså Heroes med David Bowie som de egentligen bara har modifierat omslaget på. The Next Day heter den. Och kanske inte en av de bästa med Kansas men definitivt en av de roligaste och några utav spåren är riktigt bra. Backdoor till exempel och No One Together är helt fenomenal. Och det här är ju roligt. Sista Pink Floyd-skivan med Roger Waters på sång. Innan han hoppade av och hade han inte hoppat av så skulle han få sparken. Den här skivan innehåller en del dåligt och en del bra. Och i och med att det här är en originalpress så det bästa spåret, When the Tigers Broke Free, är inte med på den här. Utan den kom på reissue från 2004. Så det här är originalet som saknar When the Tigers Broke Free. Och så måste jag ju också bara visa upp min favorit med Beatles, The Blue Album. Det är ju här vi har liksom alla de här riktigt, riktigt bra spåren, alla hits egentligen. Helt suverän skiva.